Hej på er, Erik här. Och nu har jag min espresso och nu tänkte jag konfigurera en cylinder till en kund. I konfiguratorn guidas du steg för steg för att få fram din önskade cylinder. Först väljer du högsta systemtrycket som du har i ditt system och även cylindermodell och önskad infästningstyp. Sedan väljs bland annat önskad kraft, önskad slaglängd och cylinderns position. Cylinderns dimensioner tas fram utifrån din inmatade data och passande förslag ges. Till slut väljs önskade portar, ändlägesdämpning, ändlägesgivare, tätningsutförande och till slut målning och certifikat. När cylindern är färdigkonfigurerad får du ut färdig dokumentation, även CAD-modell och reservdelsförslag.